Vänsterpartiet kräver att partiets riksdagsledamot Amine Kakabave ska ta avstånd från de valaffischer som satts upp med hennes namn på. Vänsterpartiets Stockholmsdistrikt har som policy att kandidaterna inte får bedriva personvalskampanjer. Men enligt partiet så har medlemmar satt upp affischer med hennes namn på och nu ber de alltså henne att ta avstånd från det. Kakabave hon svarar att hon inte har uppmanat någon att driva en personvalskampanj och har varit tydlig i medierna att hon inte själv bedriver någon. Kampanj. Men att det är folket som väljer och att hon inte kan stoppa människor från att rösta på henne.